vad skönt att sätta sig lite inomhus efter promenaden. Det är ändå väldigt trevligt att ut och promenera och prata som vi gör. Alltså det borde man göra oftare. Oftare, ja. Absolut. Nu när vi ändå är, ska vi ta och kanske läsa dagens text. Det är ju annandag påsk. Ja, gör det. Ja. Den är ganska lång. Den hämtar från Lukas. Ja. Dagen efter sabbaten var två lärjungar på väg till en by som ligger en mil från Jerusalem som heter Emmaus. Och de talade med varandra om allt det som hade hänt. Och medan de gick där och samtalade och diskuterade kom Jesus själv och slog följe med dem. Men deras ögon var förblindade och de kände inte igen honom. Alltså jag tycker det är lite märkligt att de inte känner igen honom. Ja, det kan man ju tycka, men han var ju död. Ja, men de hade ju upptäckt att graven var tom. Ja. Men det är klart, de hade väl inte kunnat tänka sin vildaste fantasi att han plötsligt skulle gå där och vandra med dem när de var på väg från Jerusalem. Nej, det kunde de ju inte förvänta sig. Och de var ju säkert jätteledsna, kan jag tänka mig. Ja. Alltså, de här stackars killarna hade ju lämnat allt. Och följt Jesus i 3 år. Mm. Och sen slutade på detta viset. De kunde ju inte veta att detta var början. Nej. Det kunde de inte veta. Och jag tycker det är ganska fascinerande. För att när man kommer lite längre fram i Lukas här. Så står det så här. Och de var nästan framme vid byn dit de skulle. Och han såg ut att vilja gå vidare. Men de höll kvar honom och sa. Stanna hos oss. Det börjar bli kväll och dagen är snart slut. Då följde han med in och stannade hos dem. Och när han sen låg till bords med dem tog han brödet, läste tackbönen, bröt det och gav åt dem. Då öppnades deras ögon och de kände igen honom. Men han försvann ur deras åsyn. Alltså, det här var ju någonting de kände igen antagligen när Jesus bröt brödet. För han gjorde det säkert på samma sätt som han hade gjort några dagar tidigare när de firade det som vi har på skärtorsdagen då. Ja. Så då kände de igen, det här måste ju vara Jesus. Ja. Men han försvann ur deras åsyn. Ja. Mm. Alltså det är ju lite så. Gud är ju med oss fast vi inte ser honom. Ja, det stämmer. Ja. Det är en bra liknelse faktiskt. Ja. Ja. Så nu när du och jag har varit ute och vandrat så är ju Gud med oss. Men inte bara när vi är så här härligt glada. Utan även när vi är ledsna. Ja, det är en tröst. Ja. Ska jag läsa färdigt? Ja. Och då öppnade deras ögon och de kände igen honom. Men han försvann ur deras åsyn. Och de sa till varandra. Brann inte våra hjärtan när han talade till oss på vägen. Och uttalade skrifterna för oss. Och de bröt genast upp. Och återvände till Jerusalem. Alltså, jag skulle så gärna vilja vara med när någon kom tillbaka. Vi har träffat honom, ni vet. Ja, va? De måste ju varit helt lyriska. Ja, det måste de ha varit. Och lite ställda. Och kanske har de börjat komma på vad var det Jesus sa innan. För han hade ju försökt att förklara tidigare. De hade nog inte riktigt förstått. Nej, hur ska man kunna förstå något sånt? Nej. Nej, och deras vandring. Vi som har varit ute och vandrat precis. Ja, ja. Tänk, människor vandrar genom livet, genom drömmar, genom sina farhågor. Och ibland känner man sig väldigt ensam. Ja, och ibland vandrar man ensam. Ja. I alla fall känns det så. Ja. Och ibland vandrar man med sina medmänniskor. Mm. Men Gud är alltid med. Det är tur att vi kan träffas lite ute och sitta så här på lite avstånd. Ja. Så vi ändå får umgås lite grann. För man är ju väldigt svältfödd på det just nu. Ja, det är man verkligen. Ja. Det är man verkligen. Ska vi be för de som har det lite kämpigt och svårt nu och som känner att de vandrar ensamma. Fast det kanske vi kan hjälpa dem att se att Gud faktiskt är med dem. Det gör vi. Låt oss be. Gud, vi ber för dem som vandrar ensamma genom livet. De som känner att livet är ganska hopplöst och meningslöst. Vi ber för dem som är sjuka, som behöver läkedom och kraft för att komma tillbaka. Tack Gud att du vandrar med oss, var och en, på olika sätt, när vi är glada och när vi är ledsna. När vi tycker livet är fantastiskt
eller livet är svårt. Gud, du är med oss i livets alla olika skiftningar. Hjälp oss att se varandras nöd, se varandras glädje. Att vi kan se när någon behöver tröst, men också när någon behöver hopp. Gud, var med oss, var och en. Och vi ber särskilt för dem som står oss nära, som vi vandrar genom livet tillsammans med. Om detta ber vi och lägger dina kärleksfulla händer den annandag påsk. I Jesu namn. Amen. Till simen.